Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Thank you.
Thank you.
Kolla, kolla. Jag har inte fått
han, tror jag, tror
Samma. Press nu. Ja, kom igen. Ja, in. Oj, vad synd. Bra för den där. Jag kommer in. Fint. Vem ser du? Nej. Ja. Ut. Nej.
In!
Ja. Hjälp! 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 Hjälp!
lösa det utan att man ska göra mål. Det är bara att bli kläder. Išu, pusti ga, od maksa od njega metar. Tako, pusti ga. Ali gledaj, gledaj ga, gledaj ga. Ja! Ja! Åh, vi tar! Kom igen, här är jag!
Ronny, bakom dig. Ronny! Ja! Ja. Ja. Det är bra, Ronny.